Här är de, högarna med gruvavfall i Gladhammar som ligger 12 km sydväst om Västervik. Här i Gladhammar, som är ett av Sveriges äldsta gruvfält, har det brutits koppar och kobolt sedan 1100-talet. När vi startade fanns gruvhålen och högar med avfall som läckte surt vatten och metaller ut i sjön. Ett sjövatten som till slut letar sig ut i Östersjön. Och just de här högarna är då optimala för oss för att i full skala prova vår metod att injektera alkaliskt grönluftsslam i de här högarna för att kraftigt minska utläckaget av metallhaltigt surt lakvatten. Vi har ju tidigare visat att metoden fungerar både i labb och i pilotskala. Och i full skala har den testats bland annat i Skelleftefältet vid Uddendeponin 2016, och testet här i Gladhammar 2017 får väl anses vara det slutliga verifieringstestet för metoden. Högarna här i Gladhammar är ideala så tillvida att de är upplagda på en tät yta. Det finns bakgrundsmätningar på de dåvarande halterna och lakvattnet mynnar ut i en enda gemensam punkt. Och Västerviks kommun har då mätt vattenkvaliteten här sedan 2013. Målet var att testa vår metod och få den accepterad av myndigheter. Vi ville ta reda på det mest effektiva sättet att få lagom mängd grönluftsslam på plats och se så att allt fungerar i stor skala och att det ger en kemisk verkan. Men först lite mer om Gladhammar och bakgrunden. Idag är området kring de gamla gruvorna ett populärt fritidsområde, bland annat med en vandringsled ut efter Tjursbosjön. De åtta högarna med gruvavfall är en del av landskapet och historien och området är kulturminnesmärkt. Varphögarna har också ett geovetenskapligt intresse och Gladhammar är en typlokal för mineral i Sverige. Det var här som mineralerna gladit, hammarit och lindströmit första gången beskrevs. Tidigare fanns här betydligt fler varphögar och 2011 kördes bland annat lakrest och vaskmull med höga arsenikhalter till deponi. Medan man sänkte då varp och slagg tillsammans med kalk i en vik till Tjursbosjön. Annars är det ganska vanligt att man täcker gruvavfall med antingen morän eller vatten för att på så sätt förhindra sulfidoxidationen som kan ge upphov till höga metallhalter och sura lakvatten. Kvar efter detta blev dagens varphögar. Bara en bråkdel av de tidigare, 1000 kubik jämfört med 50 000 kubik. Så långt är allt väl. Men, och det finns ett stort men, i lakvattnet från de kvarvarande avfallshögarna fanns mycket höga halter av främst kobolt och koppar. Beräkningar visade också att en stor del av varpen var syrabildande och att det fanns arsenik och bly kopplade till sekundära faser av järn i den vittrande varpen. Något måste alltså göras då för att minska det sura metallinnehållande lakvattnet. Tanken med våra metoder är att vi ska kunna minska halterna koppar och kobolt utifrån deponin med ungefär 95%. Och på så sätt så skulle de här högarna kunna finnas kvar i och med att de har då ett geovetenskapligt intresse. Både för framtida geovetenskaplig forskning och för eventuellt mineralintresserad allmänhet. Vad gjorde vi då under några veckor i maj 2017? Jo, för att stoppa läckaget av metaller och surt lakvatten så använde vi grönluftsslam, ett avfall från pappersindustrin. Grönluftsslammet kom från Mönsterås bruk som ligger knappt 10 mil söder om Gladhammar. Grönluftsslammet blandades till en slurry och med ett spett gjordes 99 hål i samtliga högar för stålrör som drevs ner ungefär en meter. Sedan pumpades slurryn in i rören ända tills vi såg att hålrummen var fyllda. Under arbetets gång övervakade vi lakvattnet som rinner ner i brunnen som avvattnar området.
Redan efter några dagar syntes markanta skillnader i vattenkemin. pH och alkalinitet hade ökat ordentligt. Och efter drygt ett år så hade då pH ökat ifrån 3,8 till drygt 8,3. Kobolthalten hade minskat med 94% samtidigt som kopparhalten hade minskat med 98%. Nickel hade minskat 95%, bly mer än 99% och slutligen då zink hade också reducerats med ungefär 97%. Några haltökningar noterades dock, och det var det framförallt järn, sulfat och arsenik som ökade något. Och det beror sannolikt på upplösning av sura sekundärmineraler som icke-lösning då när pH ökade kraftigt. Men med ökad utfällning av järn så har vi sett att de här halterna har minskat markant. Efterföljande provtagningar har visat på väldigt mycket lägre halter av järn och arsenik. Resultatet av den här efterbehandlingen kommer nu att följas upp fram till 2022. För att sammanfatta, vi nådde målet. Vi kunde visa att vi kraftigt sänker halterna av föroreningar från gruvavfallet. Och att det fungerar att pumpa in grönlutslam i högarna av gruvavfall på ett rationellt och storskaligt sätt. Mätningar ett halvår efter insatsen visar också att problemet med en högre halt av oxyanioner till följd av höjt pH och upplösta sura sekundärmineraler sjunkit kraftigt. Detta i sin tur till följd av sjunkande halter av järn. Kort och gott, metoden fungerar. Hur kan då metoden användas? Ja, primärt är ju tanken att metoden är tänkt för vittrat historiskt gruvavfall i områden som Bergslagen. Men kan också användas som sätt att reparera tidigare genomförda täckningar. Avfall efter gammal gruvbrytning behöver ofta åtgärdas eftersom de kan utgöra ett hot mot både människors hälsa och miljö. Ansvarsfrågan och de kulturhistoriska hänsynen är oftast problematiska i samband med efterbehandling av äldre historiskt gruvavfall. Där har då varpen på de äldre gruvfälten vittrat under en längre period och innehåller generellt högre metallhalter än resterna från dagens moderna gruvbrytning. Syre, regn och erosion har genom åren lett till att svavlet och järnet redan har oxiderat, vilket leder till en process som även fortsätter då efter en täckning med traditionella material. Den här pågående försurningen kan då motverkas med den här alkaliska slurren som görs med hjälp av grönlutslammet. Bergslagens varphögar och även på andra håll kan alltså med denna metod få vara kvar som historiska landmärken och ge möjlighet till fortsatta geovetenskapliga studier, men utan sin skadliga påverkan. Slutsatsen är att vår metod kan bli en vedertagen metod för behandling av vittrad varp. Ytterligare ett plus är att råvaran, grönrutslammet, kommer till användning och inte behöver deponeras. Så nästa steg är ju nu att hitta en affärsmodell som fungerar mellan pappersbruken och gruvindustrin. Tanken är ju där att skapa en vinst både ekonomiskt och miljömässigt för bägge de här industriparterna.